Och vi fortsätter med interpellationsdebatter, ärende 34. Kammaren debatterar då svaret från infrastrukturminister Tomas Eneroth, Socialdemokraterna, på interpellation 153 av Edvard Riedel, Moderaterna, säkerheten kring fjärrstyrd flygtrafikledning. Interpellation 154 av samme Edvard Riedel, Moderaterna, försenad fjärrstyrd flygtrafikledning. Och interpellation 155 av Edvard Riedel, Moderaterna, kostnader för fjärrstyrd flygtrafikledning. Ordet går först till infrastrukturminister Tomas Eneroth, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, Edvard Riedel har ställt frågor till mig inom området fjärrstyrd flygtrafikledning. Och eftersom samtliga frågor berör avtalet om flygledning på distans mellan Swedavia AB och Luftfartsverket så vill jag att besvara dem i ett sammanhang. Avtalet mellan Swedavia och Luftfartsverket har ingått efter beslut i respektive styrelse och efter remittering till Försvarsmakten. Det är alltså inte regeringen som har fattat något beslut i frågan. Och Swedavia äger de berörda flygplatserna och fattar beslut om hur bolagets verksamhet ska bedrivas. Luftfartsverket utför flygledning åt Swedavia och har tecknat avtal om flygledning på distans från gemensam central för flygplatserna i Kiruna, i Östersund, i Umeå och i Malmö. Därmed är det också de två parterna som bedömer tidplanen för införandet, tekniska förutsättningar och ekonomiska konsekvenser. Flygsäkerheten får aldrig äventyras. Och ansvaret för att införandet av flygledning på distans kan ske på ett säkert sätt, det ligger på berörda bolag och på myndigheter. Införandet sker inom ramen för gällande regelverk och är föremål för Transportstyrelsens godkännande och tillsyn. En sådan prövning görs för varje enskilt fall. Det är alltså inte någon skillnad vad gäller kraven på säkerhet för flygtrafikledning på distans och på traditionellt utförda torntjänster. Och jag kan konstatera att fjärrstyrd flygtrafikledning eller flygledning på distans numera finns i drift sedan flera år i Sverige, men också i flera länder i Europa. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Edvard Riedel, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Tack, ministern, också för svaret. Nu har jag rätt många frågor ställt till ministern och jag hade hoppats på att vi skulle få ha flera debatter och lite längre tid. Men jag ska försöka hålla mig till de mest centrala delarna av detta. Och låt mig först säga att jag är inte emot teknikutveckling. Det är i grund och botten bra när teknik kan göra saker både säkrare och mer billigt än tidigare. Det tror jag vi har så att säga samma syn på. När det gäller flyget så är ju säkerheten alltid i fokus och det ska den vara. Därför att haveri inom flyget får stora konsekvenser när saker inte kan ske på ett säkert och riktigt sätt. Och därför, fru talman, så har jag följt den här frågan under några år. Och problemet är att, precis som ministern beskriver i sitt svar, så gömmer man sig lite bakom att det här är ju bolag och myndigheter som har de här ansvaren. Min poäng är att det är statligt helägda bolag och det är en myndighet som staten ger uppdrag till. Och flygsäkerheten är i allra högsta grad en fråga för regering och riksdag och av stort intresse för allmänheten är min gissning. Och därför, när man försöker följa den här frågan på det sätt det ändå går att göra, så blir jag bekymrad, fru talman, därför att allt pekar på att det här blir dyrare. Jag har inte fått något papper som påvisar motsatsen. Här har ju fackförbund och andra försökt att göra beräkningar med konsulter och andra. Och det ska mycket till för att jag åtminstone ska bli övertygad om detta, givet allt det man tvingas göra för att genomföra detta. Men finns det sådana siffror så tar jag tacksamt emot dem såklart. Det vi också vet, förutom att det verkar både bli dyrare och flygsäkerheten ifrågasätts av de olika aktörerna inom flygbranschen. Dels har piloterna invändningar mot den här tekniken, exempelvis Pilotföreningens säkerhetsråd med flera. Flygledarna ifrågasätter också säkerheten kring detta.
var ett upprop. Jag tror det var drygt 600 flygledare som skrev på någon av de här stora nationella tidningarna. Det man upplever är att när man invänder mot detta så blir man bemött på ett sätt som man inte borde bli bemött inom den här branschen. Därför att här handlar det om att vara transparent, lyfta upp problem till ytan, se till att allting hela tiden blir mer säkert. Jag har följt frågan och jag kan konstatera att nu är man 2 år försenat trots att det här var inga problem att rulla ut. Det var färdig teknik. Men tiden rullar på och man rullar inte ut den, och det är väl bra. Jag ifrågasätter inte det. Har man bekymmer med att få tekniken att fungera så som man vill, är det väl bra att man väntar. Men jag tycker, fru talman, att regeringen och ministern borde ta ett mer aktivt grepp kring att faktiskt både inte bara följa frågan utan också agera i den. Flygsäkerheten är i allra högsta grad regeringens ansvar också. Så min fråga till ministern som jag har försökt, eller mina frågor, jag tror att det är 6 stycken närmare bestämt, tycker jag inte att ministern svarar på. Så jag får väl omformulera den till en fråga så gott det går. Tycker ministern att det ligger på hans bord när det gäller flygsäkerheten och myndigheter och statliga bolag, eller och att det ligger på regeringens bord, rättare sagt, att också vara insatt och aktiv i de frågorna? Tack. Tack för det, infrastrukturminister Tomas Eneroth, varsågod. Tack, fru talman. Tack, Edward Riedel. Jag ska säga att jag uppskattar också verkligen engagemanget när det gäller både flygtrafikledning eller fjärrstyrd flygtrafikledning och flyget i allmänhet. Det är jätteviktigt, och definitivt så är det ett intresse som inte bara jag har utan regeringen har ansvar för, att säkerställa att vi upprätthåller flygsäkerheten tillsammans med alla de det internationella regelverk som finns. Och det är någonting som är otroligt viktigt för flyget att säkra, och flygets olika aktörer, den tradition och det kunnande och den erfarenhet och den säkerhetskultur som finns. Det senare är inte minst viktigt också när det gäller introduktionen och den starka utvecklingen vi ser när det gäller drönare inom flyget. Precis samma sak, ny teknisk utveckling som sker, nytt sätt att hantera och begagna och styra luftrummet, då är det än viktigare att säkerställa flygsäkerheten. Och det är också skäl till att vi i Sverige har valt en ordning där fjärrstyrd trafikledning eller flygtrafikledning ska genomgå samma prövning som vanlig flygtrafikledning. Det vill säga att det är Transportstyrelsen som har att godkänna. Det finns inga andra krav som ställs av lägre karaktär för att främja en digital eller teknisk utveckling. Tvärtom, flygsäkerheten kommer alltid främst. Och jag tror att det är en otroligt viktig utgångspunkt när vi introducerar ny teknik, inte minst inom flyget. Att det har skett förseningar är, så vitt jag har förstått det, som både för att man vill säkerställa att implementeringen sker på ett bra sätt, men också att pandemin nu, precis som på många andra områden, faktiskt har bidragit till försening av implementeringen. Men både Swedavia och Luftfartsverket har ju tecknat ett avtal. Det är de som i huvudsak också ska svara på de mer tekniska detaljerna för genomförandet. Den utgångspunkt som regeringen har, det är ju att säkerställa att det klarar tekniska standarder, flygsäkerhetsregler, men inte minst också klarar att svara emot de önskemål och synpunkter som Försvarsmakten har. Och därför har ju Försvarsmakten också fått särskilt möjlighet att yttra sig, men också godkänt de förslag till utvecklingsområde för flygtrafikledning som Swedavia och Luftfartsverket tecknat avtal kring. Edward Riedel har motionerat om detta vid ett flertal tillfällen, nu senast under riksmötet 2019-2020. Och som jag har förstått det har Edward Riedel föreslagit att det ska pausas införandet av fjärrstyrd flygtrafikledning. Det här har utskottet avslagit, och en enig riksdag, även Edward Riedels eget parti, har ju avslagit den motionen. Så det tog ju ändå vara så i riksdagen att det finns en bred uppslutning bakom kravet att avslå motionsyrkandet, och för den delen också fortsätta med den ordning vi har, att det är myndigheterna och i detta fall bolagen som arbetar med utveckling av tekniken. Och självklart så har vi ett ansvar för att säkerställa att man följer de regler som finns på flygtrafikområdet. Och det är då Transportstyrelsen framförallt som har huvuduppdraget tillsammans med de internationella aktörer eller regelverk som finns att förhålla sig till. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Edward Riedel, Moderaterna. Varsågod.
Tack, fru talman. Och låt mig först börja med att konstatera att införandet kan lämpligen inte skyllas på pandemin, eftersom att det är 2 år nu efter utsatt plan. Självfallet kan det ha påverkat de här månaderna. Eftersom att svaret hela tiden har varit att det här är en färdig teknik, den är mogen, den går att använda och rulla ut. På det här sättet så kan jag bara konstatera att åtminstone tidplanen är kraftigt spräckt i detta. Swedavia och LFV svarar ju inte på frågor annat än att hänvisa till att det är affärshemligheter. Och jag tycker ju ändå att det finns ett visst intresse, eftersom att dels i grund och botten handlar det om skattepengar, det handlar om flygsäkerhet, och det är i allra högsta grad ett allmänintresse i detta. Och det mesta jag kan få fram åtminstone visar ju på det att både piloter, flygledare är oroade över den här tekniken och på det sättet den nu är tänkt att införas. Jag kan också konstatera, vilket ministern var inne på, att det här är ju i mångt och mycket en internationella regelverk, därför att flyget rör sig över gränser. Och det sorterar ju det mesta under FN-organet ICAO. Men Internationella transportfederationen har ju nu bara här i dagarna släppt en rapport där man uttrycker oro, fru talman. Man uttrycker oro för det vägval Sverige gör kopplat just till säkerheten. Och man vill ju från deras sida att man ska ta och utreda säkerheten mer nära än som har gjorts tidigare. Och där har ju så att säga min kritik varit att man bör ju lyssna på de ingående parterna, som man gör överallt annars när det gäller flygsäkerheten. Vi uppmuntrar och uppmanar, precis som i sjukvården. Allt som så att säga blir problem och brister ska lyftas fram så att vi kan åtgärda dem. För det handlar om våra liv när vi är i luften eller när vi ligger i sjukvårdssängen, så vill vi ju att allting ska lyftas upp till ytan. Här har man valt en annan väg som gör mig bekymrad, som gör många inom flygbranschen, piloter, flygledare och andra, mycket bekymrade också. Så att nu kommer väl ICAO få ta ställning till det som man lämnar in där. Och än så länge, så vitt jag kan bedöma, men där kan ju ministern möjligen hjälpa mig, fru talman, men ICAO har väl inte på något sätt signalerat att man skulle vara bekväm med det som är en av alla de frågorna som jag ställer, det vill säga att man ska kunna, en flygledare ska kunna hantera flera flygplatser. För det var ju så besparingen uttrycktes från början, att man skulle kunna ha flygledare som hanterar flera flygplatser. Och det finns väl ingenting vad jag kan se eller läsa mig till eller förstå som skulle ens öppna den dörren lite på glänt. Det verkar ju snarare vara så att i internationella sammanhang så även det första steget är rätt långt att ta, så som tekniken ser ut idag. Jag förstår att jag inte kommer att få svar på alla de här frågorna. Jag tycker att det är viktigt, och det får vara mitt medskick till infrastrukturministern i detta. Jag tycker det är viktigt att man dels tittar på de ekonomiska aspekterna, de är inte ointressanta. Och där ger man inga svar från myndigheter eller statliga bolag. Och regeringen verkar inte heller ha några svar. Men allt tyder på att det blir dyrare. Om dessutom de ingående parterna hävdar att man är oroad för säkerheten, då finns det väl alla skäl i världen, fru talman, att faktiskt ta det här på stort allvar och fundera på hur den här implementeringen väl ska gå till. Det är inte att stoppa utvecklingen, utan det handlar ju faktiskt om att implementera ny teknik på ett tryggt och ansvarsfullt sätt. Tack. Tack för det. Då går ordet till infrastrukturminister Tomas Eneroth, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Nej, det handlar inte om att stoppa utvecklingen. Jag bara noterar att det Edvard Riedel har krävt till riksdagen är att man ska pausa hela införandet av fjärrstyrd flygledning, men att riksdagen också avslagit detta enigt. Även Edvard Riedels eget parti har ställt sig bakom det avslaget. Icke desto mindre, jag delar uppfattningen att det är viktigt att det ska genomlysas ordentligt. Ska man implementera ny teknik så måste säkerhetstänket vara hela utgångspunkten. Det finns ingen annan tvekan. För den som följer debatten kan ändå vara viktigt att veta vad är fjärrstyrd flygtrafikledning och vilka möjligheter finns. För det, naturligtvis finns det utmaningar, så är det när man implementerar ny teknik. Men det innebär ju kanske också en möjlighet att kunna ha ökad tillgänglighet.
att flygplatser kan vara öppna under större tid. Inte minst små regionala flygplatser som ibland har bekymmer med bemanningen kan ha bättre service och bättre tekniska förutsättningar och möjligheter att också kunna ta emot flygplan. Och det konstateras också i den rapport som utskottet fick ta del av, där också regionala företrädare välkomnar och ser fördelar med flygtrafikledning på distans, inte minst eftersom det innebär ökad tillgänglighet till flygplatserna, möjligheter till ökat öppethållande. Men återigen, jag vill ändå vara noga med det här. Det är inte så att det finns ett strategival eller en diskussion om att nu ska samtliga flygplatser vara flygledning på distans. Utan Swedavia och Luftfartsverket, de har uppdraget att utveckla svensk flygtrafikledning. De arbetar nu bland annat med flygledning på distans för att implementera det. För att i tron att det också skapar ökad säkerhet och att det kan dessutom skapa effektivitet och förbättrade förutsättningar till tillgänglighet. Det måste ju vara utgångspunkten. Och framförallt när Transportstyrelsen prövar detta, och det gör de på samma sätt som annan flygtrafikledning. I varje enskilt fall prövar man också detta. Då har man kommit fram till hittills i varje prövning att det är okej och fortsätt med implementeringen. Och för säkerhets skull har också då Försvarsmakten fått yttra sig och ställa sig bakom detta. För det är naturligtvis otroligt viktigt eftersom vi i Sverige har den unika situationen där vi har både militär och civil flygtrafikledning kombinerad. Och det är naturligtvis någonting som vi har stor nytta av. Det är effektivt, men det innebär ju inte minst att det är viktigt att höra Försvarsmaktens synpunkter i detta fall. Och jag kan lova Edvard Riedel att i den stund jag hör problem med införandet eller att det skulle äventyra flygsäkerheten, då är jag den första att dra i handbromsen, för det tänker jag inte acceptera. Utan utgångspunkten är att detta ska leda till effektivisering, ökad teknisk standard och ökad tillgänglighet. Det är så Luftfartsverket och Swedavia resonerar när de investerar och utvecklar den här tekniken. Någon annan utgångspunkt kan man inte ha i detta sammanhanget. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Edvard Riedel, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Tekniken hade sannolikt i det här stadiet lämpat sig bättre för små flygplatser där man skulle kunna, så som det ser ut idag, höja kapacitet och säkerhet givet dagens situation. Men implementeringen så som den ser ut idag är ju på relativt stora flygplatser, det vill säga Malmö, Umeå, Östersund, Kiruna, också rätt stor. Det är många flygrörelser, det är både kommersiellt flyg, det är ambulansflyg, det är transporter och det är mycket annat. Om man följer med upp i flygledartornen och pratar med de som jobbar med detta. Jag har pratat både med flygledarna och med piloterna, och de finns ganska stort motstånd mot den här tekniken. Och följer man upp i flygledartornet och tittar hur det ser ut och hur man hanterar visuellt olika kontakter. Umeå flygplats som jag kan bästa, jag har varit uppe i tornet några gånger, så ser man när det kommersiella flyget kommer in, ambulanshelikoptern är på väg och så vidare. Det kommer den nya tekniken inte riktigt att klara av så som den ser ut idag. Å andra sidan är den ju inte implementerad ännu. Och det har väl varit min kritik från början. Det är därför jag har lyft detta under lång tid. Därför att jag tycker ju man ska lyssna på de parter som finns inom den här branschen. Och jag tycker man ska lyssna till piloter, man ska lyssna till flygledare, och nu är det också ytterligare något internationellt organ som lyfter upp oro kring just säkerheten med implementeringen av den här tekniken, så som den ser ut idag. Jag hoppas också, fru talman, att den här tekniken ska bli mogen och möjlig. Men att säga att det inte finns någon plan, man bygger ju fysiskt för att få in väldigt många flygplatser i den här infrastrukturen. Och hade vi haft mer debattid så hade jag kunnat berätta mer om detta. Men vi får väl återkomma, som jag brukar säga till ministern, i den här frågan. För jag kommer inte att släppa taget om den. Tack så mycket. Tack för det. Och då går ordet för ett avslutande inlägg i interpellationsdebatten till infrastrukturminister Tomas Eneroth, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. I högtidliga sammanhang så brukar väldigt många företrädare ändå säga att Sverige ska vara ett land i teknisk framkant. Vi ska vara ett land som leder digitaliseringen. Vi ska vara modiga när vi utvecklar ny teknik, när vi ser till att Sverige tar vara på den kreativitet och engagemang och
teknisk kompetens som finns. Och vi måste också kunna visa omvärlden att det fungerar. Och jag tror att det är en viktig utgångspunkt vare sig vi talar inom läkemedelsindustrin eller om vi talar inom andra delar av inte minst transportområdet. Det vill säga att vi ska ligga långt fram för att både hitta smarta lösningar men inte minst på klimatområdet hållbara lösningar. Jag brukar ibland säga att vi ska vara en permanent världsutställning när det gäller att inte minst implementera klimatsmart teknik. Och det är klart att inom flygområdet så finns det stora utmaningar både i att minska utsläppen, hitta smartare flygvägar, att se till att vi övergår i biobränsle och elektrifiering, se till att vi hittar rätt styrmedel. Men det innebär också att vi måste hitta sätt att hitta en effektiv flygtrafikledning. Det är därmed inte sagt att den flygtrafikledning som vi har i huvudsak idag i stora delar av världen eller i hela världen, den är också väldigt bra. Jag har precis som Edward Riedel varit i flera flygtrafiktorn och imponerad av den kompetens som finns och imponerad av det arbete man gör under inte minst ibland väldigt stressade situationer när det är flera inkommande plan, kanske inte just nu under pandemin men generellt. Samtidigt ska man vara medveten om att det ofta har varit en brist på flygtrafikledare och att det har varit problem med rekryteringen också. Så det är klart att det kan vara så att vi också av redundansskäl kan vara bra att säkerställa att det finns bra tekniska system också. Men låt oss följa utvecklingen. Jag ser ju fördelar med att vi provar och utvecklar teknik i Sverige. Men aldrig får vi tumma på flygsäkerheten. Det uppdraget har Transportstyrelsen, det uppdraget har Swedavia, det uppdraget har också Luftfartsverket naturligtvis. Så får vi se till att säkerställa att vi både har ett hållbart men också säkert flyg. Tack för det. Därmed var debatten med anledning av interpellation 153 av Edvard Riedel, Moderaterna, säkerheten kring fjärrstyrd flygtrafikledning. Interpellation 154 av Edvard Riedel, Moderaterna, försenad fjärrstyrd flygtrafikledning. Och interpellation 155 av Edvard Riedel, Moderaterna, kostnader för fjärrstyrd flygtrafikledning, avslutad. Och därmed är samtliga debatter om interpellationssvar avslutade.